en av de affärsmodellerna, eller egentligen, det är egentligen många affärsmodeller i ett paket, men det är det som man då säger free to play, att det är gratis spel på något sätt. Att det har blivit populärt, det har att göra med att vi handlar spel digitalt och att det kostar då mindre att distribuera. Samtidigt då som väldigt många fler gör spel, vilket gör att konkurrensen är hårdare, så att det blir svårare att ta lika mycket betalt som för en fysisk kopia. Då är ju frågan om det är gratis helt och hållet. Och jag skulle säga att i vissa fall är det det. Men många av de här spelen tar ju då betalt för någonting i spelet. Så det är en sån här mikrobetalning man får göra för någonting. Nya kort i ett kortspel eller nya kläder, ett nytt svärd i ett äventyrsspel eller liknande. Eller kanske andra förmågor kan också vara som man får betala för. Kanske att du, din karaktär levlar upp snabbare. Många av de här mekanismerna som man använder i de här spelen för att få oss att betala är kopplade till vår mänskliga psykologi helt enkelt och hur vi tenderar att agera. En sak som vi är väldigt svaga för är till exempel om någonting är slumpvis. Det har gjorts tester då på om det finns en knapp som man ska trycka på och så får man en belöning om man trycker på knappen visst antal gånger. Så säg att man trycker 10 gånger så får man en liten belöning. Man gör det slumpmässigt istället och man gör det ganska långt emellan. Då tenderar vi att trycka mycket, mycket mer på knappen. Och tycker det är mycket, vi blir mycket mer engagerade att göra det. Och det skulle man ju då kunna översätta till exempel, det kommer ett svärd som bara en gång på 1000 så kan man få det spelet. Eller ett kortspel, om man köper paket med kort så slumpmässigt så kommer det upp då bra kort. Och man kan aldrig säga när det ska komma. Men en annan mekanism jag tror att väldigt många av de här spelen utnyttjar, det är det att om man börjar spela så spelar man det gratis, man betalar inte för det. Men när man har investerat ganska mycket tid i det, ja, men då kanske sakta men säkert viljan växer fram att man vill betala. Det positiva med modellen, det är att till skillnad från att om du går till en butik och betalar 500-600 kronor för ett spel och så får du gå hem och spela det, så med free to play så får du faktiskt testa det. Du kan bedöma om det var någonting för dig eller inte. Och sen också, många av de här spelen har ju faktiskt möjligheten att man kan spela det väldigt mycket och behöver inte betala någonting. Så är man nöjd som det är, då är det faktiskt ett gratis spel. Det som kanske är negativt, det är då att vi luras att köpa mer saker än vad vi egentligen hade tänkt. Men jag tror att den risken finns överallt, att köpa en för dyr bil eller köpa ett par jeans till fast man inte behöver eller liknande. Så jag tror inte att det är exklusivt för spelen, men man får väl fundera på de här olika mekanismerna och att vara lite med på dem. Sen något som har talats om och som jag vet kan vara negativt, det är ju det här med att om det är barn eller unga, om man inte riktigt förstår när man betalar och inte, och att man inte har kanske riktigt koncept med pengar, kanske man luras och köper en massa. Det var en och annan förälder som har fått en ganska stor räkning då för att barnen har klickat och köpt men inte förstått. Men där får man väl vara med då som förälder och tala om det och vara engagerad i sina barns hobby då, och spelande. Thank you.